20-åriga Johanna Lessem Jansson och 18-åriga Maja Hellman mördade 21-åriga Tove på ett badrumsgolv. Nu döms kvinnorna till livstidsfängelse för mord och gravfridsbrott. Den avgörande bevisningen har varit rättsläkarens uppgifter som tydligt förklarat att dödsorsaken var kvävning genom strypning. Jag satte mina händer kring Toves hals och tryckte till. Och då gick Tove till och hostade, så det släppte jag. Det är så obehagligt så jag gick inte koll. Där så stänger liksom min hjärna av. Jag fattar liksom inte vad som hände. Enligt åklagaren var det en långvarig konflikt mellan 20-åringen och Tove som ledde fram till mordet. Enligt åklagaren fanns det uppsåt att döda och agerandet efteråt visar på sinnesnärvaro och rationella överväganden.